Tri. Tri. Jedan. Tri. Upoznavanje. Ett. Lära känna. Osobe. Lära känna. Personer. Personer. Bok. Hej. Ja. Hej. Jag. Dobar dan. Ja i ti. God dag. Jag och du. Kako ste? Jag och du. Hur står det till? Nas hur står det till? Dvoje. Vi två. Jeste li vi iz Europe? Europe. On. Kommer ni från Europa? Han. Kommer ni från Europa? On i ona. Jeste li vi iz Amerike? Han och hon. Kommer ni från Amerika? Njih dvoje. Kommer ni från Amerika? De båda. Jeste li vi iz Azije? Kommer ni från Asien? Kommer ni från Mannen. Asien? Mannen. U kojem hotelu ste smješteni? Kvinna. På vilket hotell bor ni? Djete. På vilket hotell bor ni? Barnet. Koliko Barnet. Dugo ste već ovdje? Jedna obitelj. Hur länge har ni varit här? Hur en länge familj. Har ni varit här? En familj. Koliko dugo moja obitelj. Hur länge stannar ni? Min familj. Hur länge stannar min ni? Familj. Moja dopadali vam se ovdje. Min trivs familj ni bra här? Är här. Trivs ni min bra familj här? Är här. Jeste li vi ovdje ja na godišnjem odmoru? Har jag ni semester är här. Här? Jag är här. Har ni semester här? Ti si posjetite me jednom. Du är här. Kom och hälsa på mig någon gång. Du är här. Kom och on hälsa på mig ovdje någon gång. I ona je ovdje. Ovo je moja Han adressa. Han är här. Och hon är här. Här är min adress. Han är här. Här är och min hon adress. Är här. Hoćemo li se sutra ovdje? Ses vi imorgon? Vi är här. Ses vi imorgon? Vi ste ovdje. Imam već nešto drugo u planu. Ni är här. Tyvärr, jag har annat för mig. Oni su svi ovdje. Tyvärr, jag har annat för mig. De är alla här. Bok. De är alla här. Hej då. Hej då. Doviđenja. Adjö. Adjö. Do uskoro. Vi ses snart. Vi ses snart.